Tjena Max Nyman och välkomna till en liten uppföljare för våran custom app. För att det är många frågor som jag inte besvarade den förra videon och jag märkte det nu senare. Jag sa i slutet av den här videon att mycket kommer säkert vara fel och därför vill jag att ni ska tänka själva så mycket som möjligt. Så jag hoppas att inte det är förstört för mycket. Men jag hade tänkt i alla fall att gå igenom i princip frågor ni har haft under tiden. Jag har försökt skriva dem i beskrivningen på den förra videon. Så många som möjligt, så vi kommer gå igenom dem och sen kommer vi gå igenom lite mer så frågor och kommentarer och så har jag fått. Och förhoppningsvis så kommer det klära ut lite grann. Och om ni behöver göra om er en map så är det antagligen en ganska liten del ni behöver göra om den. Så den största grejen jag tror att de flesta har fått fel på är att om ni använder command blocks så använd relativa koordinater. Så för er som inte vet vad att använda relativa koordinater betyder, så tänker jag ta och visa det här. Så det första command-blocket här använder helt hårdkodade koordinater i princip. Och det andra command-blocket här använder relativa koordinater. Så det här command-blocket lägger ett block där. Och det här command-blocket lägger ett block där. Båda är exakt samma sak. Skillnaden är att om jag tar flyttar det här command-blocket och jag håller inne control så att jag får med all data i det. Om jag flyttar det dit och sen tar jag och flyttar det andra till dit, då kommer den första här, eftersom den här är hårdkodad, så har den har lagt in de koordinaterna som är där, vilket betyder att den kommer fortfarande lägga blocket där borta, medan den här som är relativ kommer lägga blocket på rätt ställe. Det här är jäkligt viktigt och ja, ni kan ju se koden här i också. Här är koordinaterna bara direkt uppskrivna. Så vill ni inte göra. Ni vill aldrig använda koordinater direkt från F3. Det ni vill göra är på det här sättet. Ni vill använda så här tilde-tecken, jag vet inte vad de heter. Jag tror de heter tilde på engelska. Men sådana får du fram genom att klicka på Alt GR och den där tangenten bredvid Å. Två gånger, då får ni fram två stycken sådana. Det betyder relativt från vad blocket är. Så fyra block åt sidan, ett block neråt. Det vill ni ha, för att när jag väl tar och laddar upp de här strukturblocken och om ni använt de här koordinaterna, då betyder det att helt enkelt när jag laddar upp det så kommer allting spana där de koordinaterna är i världen, vilket kanske inte är samma ställe som jag kommer spana på. Ganska garanterat inte samma ställe. Så jag vill tyvärr säga att alla ni som har gjort banor som har använt hårdkodade koordinater, att ni skrivit in koordinater, snälla ta ändra dem till relativa så att de ser ut så här sett. Det ska vara ett tilde-tecken överallt här. Och det här gäller allting, även TP och allting sånt där. Allting ska vara med relativa koordinater, för att annars kommer mappen inte fungera när jag väl lägger in den i min värld helt enkelt. Och det är jävligt synd att jag inte tänkte på detta tidigare. Jag borde ha tänkt på det, men det är en väldigt viktig sak. Så ni ser här att det här är ju exemplet på att jag har kopierat båda de där och det är bara en som fungerar fortfarande. Här är två andra frågor som jag fick via Twitter och här är: när ska den vara klar? Plus, är det okej att använda mycket piston? Tänk på ljudet blir väldigt störande för barnen som ligger bredvid. När den ska vara klar, vi tar och sätter ett sånt datum nu för att jag borde ha gjort det då också. Okej, så den andra videon kom upp den 24 och jag lovade åtminstone 2 veckor. Så jag tycker vi kör på 2 veckor. Så inte 31, den 7. Så efter den 7 så tar vi och stänger slussarna. Det är exakt 2 veckor från när originalvideon kom upp. Så ni har helt enkelt 1,5 vecka ungefär på er mer att göra de här boxarna. Eller att rätta till problemen som kanske uppstår från den här videon. Men jag vill också säga det att jag hade tänkt att livestreama när jag sätter ihop alla de här boxarna. Just nu har jag fått in 400 boxar. Så det är helt galet mycket boxar. Så tack så mycket. Jag antar att jag behöver rensa bort en del av dem. Så att alltså desto bättre de är, desto mer chanser är att de kommer i banan helt enkelt. Men jag hade tänkt att ta livestreama när jag sätter upp det. Så det lär bli en lång livestream eller fler livestreams. Jag vet inte hur riktigt det kommer bli. Men jag kommer ta och säga hur det kommer bli i en annan video. En till follow up på den här videon. För att jag kan tyvärr inte planera så långt fram. Och sen hade vi också: är det okej att använda mycket pistons? Ja, absolut. Det är okej att använda mycket pistons. Ni får använda i princip hur mycket som helst i en box. Men en sak att tänka på är att om ni har klockor, alltså redstone-klockor, så försök få igång klockan när man kommer in i banan. Inte att den är igång hela tiden, ständigt. För det kommer göra att liksom custom-appen kommer börja lagga ifall det är många klockor som är igång samtidigt.
Okej, och här kommer infon från beskrivningen på den förra videon som jag gissar på att antagligen inte alla har läst. Och det är samma sak här. I den här beskrivningen så kommer det antagligen finnas fler svar än vad som finns här, för att ni kommer upptäckt mer problem helt enkelt, och då måste jag lösa dem. Så att läs gärna beskrivningen på den här typ 3 dagar innan slussarna stängs för er. 3 dagar innan den 7 september helt enkelt, så har ni ganska god tid att kunna laga era banor om någonting har failat eller så vidare. Okej, så vi drar igenom de här. Info som jag missade: keep inventory kommer vara på, så inte saker kan försvinna helt och blockera en från att klara vissa banor. Keep inventory kommer vara på. Ni kommer hålla kvar alla era items även om ni dör helt enkelt. Så försök inte bygga en bana där det är meningen att man ska dö med alla sina items. Svårighetsgraden lär vara easy. Jag kan garantera att den kommer vara på easy, för det tillåter den att ha monster, men ändå att man kan fylla på livet emellan banor och så vidare. Här har vi den här grejen igen. Tänk på att om du använder command block så måste du använda relativa koordinater, inte fasta. Den är riktigt jäkla viktig, för att hela banan går sönder ifall ni använder fasta koordinater. Språk på skyltar i böcker är bäst om de är på svenska. Banan är för mina tittare, inte för engelska tittare. Om jag lägger ut den officiellt på en annan sida än min kanal, så översätter jag i så fall allt. Det här är en sak som, det är inte jätteviktigt om det är på engelska eller svenska. Alltså de flesta svenskar förstår engelska. Och det var många som frågade den här frågan för att de trodde att jag skulle ge ut den till, liksom, till hela världen. Min tanke i början var att bara ge ut den till er. Alltså att vi har gjort ihop någonting, det är ni som får spela den liksom. Det var min första tanke, men när folk skrev så här så tänkte jag att alltså, om den kommer ut till andra så hade jag i så fall bara kunnat översätta skyltarna. Det borde inte ta jättelång tid så sett. Så jag skulle sagt, försök hålla det på svenska. Sen har vi barriers är okej att använda, men tänk på att dessa ökar svårighetsgraden markant och rekommenderas att bara användas där de måste. Så helt enkelt, om ni gör en custom, om ni gör en sån box med en parkour som är helt osynlig, det gör parkouren för svår. Vilket kommer ju antagligen göra att jag inte tar med banan. Men däremot om det är typ, låt oss säga ett håll ni inte får gå till, och det går inte täcka över det på något sätt annat med något annat block, så kan barriers användas. Det är tillåtet att använda barriers, men tänk bara på att det gör det svårare ifall du använder för mycket av dem. Skrämmande miljöer är okej, men inga jump scares. Det här är mestadels på grund av att jag hatar jump scares. Jag hatar allting som har skräck att göra. Och ja, är det jump scares i era banor, så lär jag fan bli sur på er typ. Nej, jag vet inte vad, alltså jag vill inte att det ska skrämma folk. Och jag vill inte heller bli skrämd själv. Jag vill att det ska vara en trevlig bana att kunna köra liksom. Det får vara skrämmande miljöer. Jag kan förstå att det enhancer the mood lite grann. Men jag skulle sagt, inte någonting som hoppar upp på en. Du får vilket tema du vill. Det finns inte liksom någon limit över vilka tema du måste använda eller så här. Utan jag kommer nog ta och kategorera alla som har valt olika teman. Och de som inte är i teman, de kommer nog hamna i en egen kategori helt enkelt. Så att det kommer kanske bli så här att här är alla snöbanor, här är alla liksom såna här banor, här är alla västernbanor liksom. Det kan ändå att jag gör på det sättet, men jag är fortfarande inte helt säker på att jag kommer göra slut produkten i princip. Men eftersom jag kommer ha en stream på det när jag gör det, så jag tar gärna er input på det också. Jag har lite idéer, men jag vill inte riktigt ge ut dem just nu. Multiplayer-banor är okej också, men skriv gärna att det är en multiplayer-bana i boken så att jag vet. Jag kommer nog ta och göra så att alla banor som går att köra multiplayer lär hamna i en egen kategori. Så om man hade velat köra banor i multiplayer, så ska det också finnas ett ställe där du kan göra det. Det är min tanke, så det gör inte någonting om det bara är singleplayer eller multiplayer, eller bara multiplayer till och med. För de banorna kommer hamna på 2 olika ställen helt enkelt. Och vill du spela den ena så kan du spela den, och vill du spela andra så kan du spela den helt enkelt. Det är så jag tänkt med det, och jag hoppas det kommer fungera helt enkelt. Ändringar av game rules är inte tillåtna, då det kan förstöra för andra boxar. Låt oss säga till exempel fire tick. Om du hade stängt av det, då kanske någonting kan hända i en annan box som inte ska hända just nu, så att den boxen går sönder innan du hinner nå den. Samma sak om du lägger på fire tick eller liksom. Det finns olika game rules som kan förstöra, men det finns också olika game rules som inte kan förstöra riktigt. Så jag hade faktiskt varit okej
med att folk använder game rules som inte kan förstöra någonting annat. Men är ni osäkra, så ändra inga game rules. Även om ni är ganska säkra på att det inte förstör och jag senare märker att det förstör, då blir banan diskvalificerad, för att jag kan inte ha med att det förstör andra banor helt enkelt. Så försök tänka extra noga på, förstör den här game rulen jag använder just nu verkligen någonting liksom? Och kom med den här listan när det upptäcks. Den här kommer inte uppdateras på den gamla videon nu. Det kommer uppdateras på den här videon istället. Så kolla i beskrivningen på den här videon om det är någonting som har uppdaterats sedan dess helt enkelt. Så nu kommer jag gå igenom lite kommentarer på den videon till mer specifika problem som folk har haft. Stemsite, får man ändra till peaceful till hard typ? Nej, tyvärr inte. Svårighetsgrad får inte ändras, för att det tror jag hade kunnat förstöra för andra boxar. Får man göra en map där man ska hugga saker och crafta? Det här är en riktigt bra fråga, för vi har fortfarande inte snackat om vilket game mode ska man vara i från början. Jag tänkte att vi kommer vara i adventure game mode, så vi kommer inte kunna hugga bort block. Men som den här personen, får man göra en sån när man ska hugga och crafta? Ja, det är tillåtet, men tänk på att enda sättet att hugga block, det är att du modifierar din pickaxe eller något, liksom något verktyg, att du kan faktiskt hugga ett block med den. Det går att göra i command blocks, och det är nog enda sättet att faktiskt göra det på. Jag hoppas det inte är för många som har tänkt att det kommer vara i game mode survival, för att i survival så kan du hugga sönder allt, så att du kan bara hugga sönder hela banan. Så jag hoppas att folk har tänkt det och inte byggt sin bana efter det helt enkelt. Men om någon har gjort det, då jag får se hur jag kan lösa det. Jag kommer inte bara slänga banan så fort ett enda problem uppstår, utan jag kommer försöka fixa problemet, och blir det för jobbigt, det är då jag är tvungen att neka banan helt enkelt. Är trolls tillåtna? Jag skulle sagt ja, men tänk på att det är också en grej, precis som barrier blocks, det gör banan svårare, och är den för svår så kommer den tyvärr inte med. Kommer man se framsidan på boxen utifrån så att jag kan skriva något till det som ska spela? Jag tror att jag kommer göra så att man kommer gå på en öppen yta där man ser alla boxar. Så om du tar bort en bit vägg och lägger en skylt innanför, för lägger du den på väggen då kommer den förstöras, för att den kommer inte spara den delen. Men drar du in ett steg i väggen och lägger en skylt där, då borde det gå. Ja. Här kommer det. Kommer man vara i adventure mode eller survival mode i mappen? Man kommer vara i adventure mode. Vilken version ska mappen vara i? Den ska vara i 1.12.1 eller nyare. Kommer TNT kunna spränga saker? Ja, det kommer det. Men tänk på att jag inte för stor explosion, för vi vill inte att närliggande boxar ska sprängas upp på grund av att det är en för stor explosion i en box. Du kan göra så att man klickar på en knapp så laddar man banan, och om man klarar av den eller byter bana så removas alla block i området. Detta kan förhindra command block lag. By the way, ladda banor för första gången i en annan väg så det inte händer någonting. Jag kommer ta och ladda upp alla banor, alla structure blocks i en annan värld, och så kommer jag spela igenom dem alla och se om de är i princip värdiga att vara med. Och ifall de är lite trasiga så kommer jag antagligen ta och fixa dem, och sen kommer jag spara dem över på vilken fil det var helt enkelt, vilken struktur. För att jag kommer ta ladda ner alla era boxfiler, döpa om dem ett till, ja vad det nu blir, 400 i detta fallet. Så ett till 400, och sen kommer jag ta och plocka ut de här, lägga dem i ett Excel-dokument i princip, fast i Google Docs, och skriva ut vilka kategorier olika banor var i och vilket ID den har. Så alla banor kommer få ett ID från 1 till 400 helt enkelt. Och så kommer jag visa i det här docket då vilka som kommer vara kvar, vilka som kommer tas bort och allting sådär. Vi kan göra det dokumentet public också, så ni kan se vilka banor som var kvar och så vidare. Och sen efter det så funderar jag på att kanske till och med göra att själva custom mappen är så att det bara är en box, och så klickar du på en knapp och då kommer nästa fram, så att den liksom tar bort strukturer och lägger till nästa struktur, så att era maps fortfarande är kvar i strukturblocken, bara att de kommer upp när de ska spelas. Jag tyckte det var en ganska cool idé, men jag vet inte om det kanske blir för lite liksom, att det var, ja, det är bara en knapp där och så klickar du bara på nästa hela tiden, varje block då. Det måste ju vara på något bättre sätt, så här kategoriserat på något sätt och så vidare. Så vi får se hur det blir, men den idén är faktiskt i min tanke redan, att de inte ska vara uppladdade åt gången, utan att du klickar på en knapp för att få upp banan. Så det är därför man kan ha i princip hur mycket command blocks och allting sån här som helst. Kommer man få cred? Ja, det kommer man. Anledningen varför jag har den där boken där om att man ska skriva vem det är som gjort banan är för att det kommer finnas skyltar om vem som har gjort banan vid banan helt enkelt. Ni kommer få cred för det självklart.
Det hade varit konstigt om jag bara tog era banor och inte skrev någonting om vem som hade gjort banorna. Det hade varit jävligt elakt. Ni kommer definitivt få cred med det namnet ni har skrivit in. Eftersom ändringar av game rules är otillåtet undrar jag, vad kommer inställningar för game rules vara? Vilka game rules kommer att ändras? Jag kan inte vara helt säker på hur de kommer vara, men jag kan gå igenom dem snabbt här och ta min version av hur de borde vara just nu i alla fall. Det kan komma att ändras lite, men antagligen inte mycket alls, om ens något. Så vi börjar med första, Announce Advancements. Den är skitsamma. Command Block Output kommer vara off. Vi kommer inte se Command Block Outputs i chatten. Disable Elytra Movement Check. Den lär vara true. För att om man vill fuska med Elytra så varsågod, det är en custom app liksom. Do Daylight Cycle kommer vara off. Det kommer vara dag hela tiden antagligen. Do Entity Drops kommer nog vara på. För att det kan finnas vissa som vill ju att du ska döda ett monster och så får du ett drop som du måste ha för att klara banan i princip. Do Fire Tick kommer vara på. Det kommer kunna brinna. Saker kommer kunna brinna, så tänk på att inte lägga eld för nära eller någonting sånt här. Men det coola med det är att ni också kan göra att man kan få en flint of steel någonstans och man ska behöva bränna upp en dörr till exempel för att komma vidare. Det är det som är tanken med det, varför det är på. Do limited crafting, det betyder att om du har receptet så kan du crafta det. Det kommer vara off. Man kommer kunna crafta allt. Du kommer inte behöva ha receptet för att kunna crafta det. Do mob loot kommer antagligen vara true. Do mob spawning kommer vara off. Det kommer inte kunna spana monster i världen, men ni kommer själva kunna ha dispensers som sätter ut dem eller spanar via command blocks. De kommer bara inte spana när det är natt i princip, och det kommer inte vara natt heller, så det kommer inte heller hända. Do tile drops kommer vara på. Det kommer vara true. Ni kommer, om ni gör att en pickaxe till exempel kan hugga ett specifikt block, ni kommer få det blocket. Do weather cycle lär vara off. Det lär inte vara några andra väder än bara soligt hela tiden i princip. Game loop function, det har ingenting med det här att göra. Det är bara om du vill ha en funktion som loopar det här spelet. Keep inventory kommer vara true. Ni kommer hålla kvar ett inventory även om ni dör. Men emellan varje bana så kommer inventoryt rensas. Så ni får ändå räkna det som att ni kommer från en tom inventory till att bli tom inventory. Ni kommer inte få med er någonting och ni kommer inte få komma in med någonting i den banan ni har. Men allting som är där inne, det kommer ni få behålla. Log admins commands har ingenting med detta att göra. Max command chain length har i princip ingenting med detta att göra. Max entity cramming kommer nog vara väldigt högt, så ni kommer kunna ha mycket entities på ett ställe. Mob griefing kommer vara på. Ni kommer kunna spränga TNTs, ni kommer kunna spränga creepers som spränger upp banan och så vidare. Använd inte creepers om det är ett landskap som inte är värt att förstöras. Natural regeneration, det tror jag är att man bara genererar liv. I så fall kommer det vara på. Random tick speed kommer vara default, normalt. Reduce debug info är skitsamma. Send command feedback, det är skitsamma. Show death messages, det är skitsamma. Spawn radius, skitsamma. Spectators generate chunks. Den visste jag inte att den fanns. Ofta den finns, det är skitbra. Men ja, den är skitsamma för det här, men det är skitbra att veta. Till typ parkour och grejer. Och sen är vi tillbaka till start. Så det där var alla game modes som existerar. Så jag hoppas det ger lite bättre bild över hur det faktiskt ser ut på spelplanen. Och jag ursäktar för alla problem detta kommer skapa. För att jag förstår att antagligen har vissa tänkt annorlunda och vissa liksom... Det kommer skapa problem och jag ursäktar för det. Men jag hoppas att de problemen är ganska lättlösta i detta fallet. Och ifall det kommer fler problem fram så kommer jag ta och skriva det i beskrivningen här. Så kolla den här beskrivningen, som jag sa, runt 3 dagar innan deadline den 7 september. Och så kommer jag ta och göra en video antagligen den 7 september som handlar om när streamen kommer vara och så vidare. Och så på streamen så kommer vi ta och bygga ihop den här banan i princip tillsammans live. Men i alla fall, jag hoppas det svarar på era frågor. Så tumma gärna upp den här videon om ni tyckte om den. Tumma gärna ner om ni inte tyckte om den. Och så tar vi och hörs nästa gång. Så ha det så bra och hej då.